Hade inte du bråttom? Men jag har ju vagnen. Hur ska jag orka hålla takten med dig? Ja, men är det du som håller i? Hur var det när jag var liten? Hade det blivit brist på olja då? Nej, det hade inte hunnit bli det. Vi hade just passerat oljetoppen då. Ja. Vi var fortfarande ovetande om vad som väntade runt hörnet. Man pratar ju inte om det. Men det märktes det först då egentligen? Ja, det märktes på att det blev oroligt i världen. Ju mer oljepriset steg. Ja. Och på arbetslösheten. Det blev revolter och stora massdemonstrationer. Ja. I början var det som en storm på avstånd. Mhm. Men sen börjar ju problemen torna upp sig här hemma. Hur då då? Eftersom vi hade ett otroligt komplext samhälle. Som bokstavligen levde på olja. Ja. All matproduktion, allt vi fraktade runt, slukade olja. Men då fick ni väl börja avstå? Ja. Men det var inte så enkelt. Nej. Alltså, vi hade ju ett pengasystem som var tvunget att växa. Mm-hmm. Som krävde att vi ökade takten på allt vi konsumerade. Varför skulle man ha det? Varför skulle ni växa hela tiden? För att få det bättre. Men... för att skapa jobb. Men ni hade ju redan världens jäkla överflöd. Räckte inte det? Miljön då? Ja, vadå? Vi var faktiskt väldigt engagerade i miljön. Mm-hmm. Men om jag ska vara helt ärlig så... om vi verkligen hade börjat skala ner på vårt oljeberoende. Om vi verkligen hade börjat leva upp till de miljömål som vi hade satt upp så hade det ju... Ja. Så hade ju kraschat vår ekonomi. Men sen då? Vad var planen? Vad skulle ni göra åt oljebristen då? Alltså vi trodde ju på allvar att vi skulle kunna ersätta oljan med annat. Mm-hmm. Eller vi ville så gärna tro att vi skulle kunna skala upp de alternativ som fanns. Aha.
Men de alternativ ni hade funkar väl inte utan olja? Nej, men... Det är svårt att beskriva. Ja, nu efteråt, vilken otrolig tillit vi hade. Det mesta hade ju faktiskt gått att lösa. Tack vare olja, ja. Så ni skulle bara fortsätta bygga motorvägar och flygplatser? Ja, men... Hur skulle man kunna få folk att sluta resa? Det var ju absolut det sista som folk ville avstå ifrån. Dessutom var det inte så lätt att ställa sig vid sidan av. Samhället var ju helt uppbyggt kring att man skulle ha bil. Ja, men vilket barnsligt sätt att resonera på. Hur fan tänkte ni? Skulle ni bara blunda? Nej, men... Det funkar inte så att man bara monterar ner allting över en natt. Det var inte så lite vi skulle klara oss utan. Det var inte så konstigt att man faktiskt blev livrädd. Var det inte skitläskigt i så fall att inte spara någon olja till oss? Ja, men... Varför skaffar ni barn? Om ni inte ens kunde planera 15 år framåt? Jag har ingen bra ursäkt. Att vi var så kortsiktiga. Himla mycket som vi bara tog för givet. Som inte finns längre. Som vad då? Som värdet på vår lägenhet.
Jag hade ju tagit lån. Ja. Hade ni lånat väldigt mycket pengar då, eller? Ja, det hade vi. Hur mycket hade ni lånat då? Mycket. Alldeles för mycket. Men hur vågar ni låna? Ja, men alla som hade fast jobb lånade. Värdet på lägenheter hade ju vuxit helt enormt under så många år. Vi var invaggade i att det alltid skulle vara så. Mm-hmm. Att det skulle vara en trygg investering att köpa sitt boende. Vad gör du? Oj! Men, vet du, om värdet på hus och lägenheter hela tiden växte... Ja? Så blev det väl skitdyrt för alla unga som skulle köpa för första gången? Jo, det blev det ju. Det var väldigt många unga som skuldsatte sig. När priserna var som högst. Mm-hmm. Tyvärr. Men hur kunde de lova att de skulle betala tillbaka så mycket pengar? Det kunde de inte. Inte ens på en livstid. Men man fick låna ändå. Ja, gud ja. Förut uppmuntra bankerna till och med de som hade betalat av sina lån och ta nya. Jaha. Så att man kunde passa på att göra något som man hade drömt om. Men gud, vilken lyx. Men lyxigast var det för banken som fick ränta på lånet varje månad. Men varifrån fick banken alla sina pengar då? Ja, du. Det är udda, eller vad man ska säga. Det var ju att bankerna själva hade bara en bråkdel av det de lånade ut. Mm-hmm. Resten hade banken rätt att skapa. Rakt ur luften. När någon tog ett lån. Men det låter ju helt sjukt. Och alla tyckte det var okej att det funkar så. Ja. Eller i alla fall så länge allting rullar på som vanligt. Och pyramidspelet bara växte. Egentligen så byggde det ju på att vi inte kunde något om pengar. Jag hade ingen aning om hur pengar skapades. Nej. Att nästan alla pengar som fanns i världen var skulder. Ja. Vilken enorm makt att styra samhällsutvecklingen som vi bara hade gett bort till bankerna. Hallå? Vart ska du? Men, hur länge fortsatte det där pyramidspelet då? Ja, så länge vi fortsatte att skuldsätta oss så växte ju bubblan. Men vad skulle man göra åt det då? Ja, vad skulle man göra? Vi var så djupt nere i förnekelse. Ja.
Vi ville fortsätta att drömma. Vi struntade i alla fakta. Ja. Men var det därför man räddade en massa banker? Ja, men... prata inte om det. Vi trodde inte att vi hade något val. Alla hade ju lån. Hela samhället var belånat. Mm. Och sen hade ju bankerna lånat ut till varann. Och spekulerat helt sanslöst. Ja. Proportionerna var helt groteska. Ja. Jag kommer faktiskt inte ens ihåg hur många gånger vi hann rädda. Det spelar ingen roll. Det var olja vi hade brist på. Inte pengar. Vad mycket som hände på en gång. Ja, verkligen. Även om det tog ett tag innan vi förstod vad alla de där räddningspaketen handlade om. Det handlar ju bara om var skulderna skulle hamna. De gick ju inte att trolla bort. Nej. Så man belånade samhället. Det var vi som fick betala. Ja. Vi som var så rädda för att backa. Vi fick springa bakåt till levnadsstandard. Ja. Vi har skurit ner på allt det vi hade behövt mer än någonsin nu. Kändes inte det för jävligt? Ja, folk kände sig lurade. Ja. Det var väl därför vi försökte skratta bort allt. Men hur länge gick det att skratta bort då? Tills vi började se oljebristen omkring oss. Här hemma. Det fanns faktiskt bra saker med oljetoppen också. Jaha. Vadå? Jag menar att det faktiskt blev lättare att se oss själva då. Vad såg ni då? Att det var just på de ställena i världen där det fanns olja som vi i väst absolut skulle in och demokratisera. Ja. Ta till våld när vi tycker det behövdes. Vad sa man om det här hemma? In i det allra längsta pratar man väldigt lite om vad det handlar om. Hur otroligt viktigt strategiskt det var för oss att ha kontroll över oljan.
Hur blev det här hemma sen då? Det var rätt kaosartat. Ja. Det var så otroligt mycket som vi behövde lära oss. På så kort tid. Mm. Det var som att helt plötsligt bo i ett totalt främmande land. Där man inte kan språket. Inte vet hur någonting fungerar. Ja. Men det jobbigaste var den mentala omställningen. Ja. Acceptera. Innan dess blev det inte så mycket konstruktivt. Nej. Det är så jäkla svårt att fatta. Att ni inte visste att ni levde i slutet av en epok. Ja.